Jag heter Maria Larsson. Jag är äldre- och folkhälsominister i Sverige. Och den 19 september tycker jag att du ska gå och rösta. På borås.se/din-egen-röst så hittar du allt du behöver veta för att få klart för dig hur du ska göra för att kunna rösta. Gå och rösta den 19 september.